Torstein Bø skickar in bollen. Nickas ner och sparar Alex som skjuter en gång, två gånger i stolpen. Vilket läge! Och han gör mål i nästa läge! Men då är det vinkat. För offside. Och det är frispark då för Jönköping. Ja, vilka möjligheter. Så nära var det. Här är det Alex. Jättebra räddning av Mitch. Och så får han bollen här i stolpen. Och sen är det då ändå vinkat för offside utav den.